är ju då här inne. Vadå, vad är det bakom dörren? Mitt lekrum. Vadå, som dina tv-spel och grejer? Det är viktigt att du förstår att du kan lämna när du vill. Vadå, vad är det där inne? Alltså, det kommer strax en buss och de passerar inte jätteofta här på landet. Pontus, öppna dörren. Du skojar med mig. Vem fan tror du att du är? Tror du inte jag förstår att det här är en sadelkammare? Nej, alltså. Kom nu så går vi.